Hej Tid och välkommen till Bjudin Lärstedt. Och därför jag vill säga till om mina skincare-rutiner. Alltså, ja. Produkter i brödet och sådant. Så jag ska att det ger jag till skvunta. Men tar jag följ som hon har brukt för krem och sådant så kör jag idag. Har du chamar för tojna? I kör ju ser oljan ut. Hon luktar simpelt än så gott. Käken chamar säger att hon luktar av bomb. Så ja. I kör ju vannet bara ett pump ut. Ja, jag kör ju nog att hava krullorna fram i det. Apple. Och så guldkött jag. Och inte i harbotten, äntligen inte i harbotten. Äntan är... Jag har inte bara trusat upp efter tweet. Jag vill ha kronan där, Ascendor William. Jag kommer ordentligt fram nu. Kronan där som... Så ja, jag får lätta ha airdry där. Och ja. Vi ska visa att det kom resultatet då har jag blivit ordnat först. Tack för att du tog det vi och see you next time. Det kan visa att det kom kurs i ansiktet här nu. Bye, Keith.